på hela vägen. Ja, han hela vägen. Shit. Oj! För er i helvete. Det gäller att man kan på så vi inte blir påkörd, Sigge. Idiot. Jävla idiot, ja. Fan vad bra vi inte var nere på han där. Då hade vi fått här dem. Ja. Fy fan. Känner du sveten i händerna? Ja. Nej, de blir avstängda. Ja, det gör de.